Ja, nu blir det en liten storytime för 2024 då. Nu ska jag berätta något som jag tycker inte är så jäkla kul att det blir en storytime. Men kanske en liten negativ. På sista tiden, de senaste månaderna, typ de 2 månaderna, typ, eller 1 månad, typ bara. Så när jag ska åka buss till jobbet då och ska kliva av i Lagergatan och jag klickar faktiskt på stopp då, ja. Men då är det att den busschauffören som kör då, och att jag kommer inte säga vem, om det är en kille eller tjej som gör det, men den kör faktiskt förbi den busshållplatsen jag ska kliva av i Lagergatan här i Växjö då, när jag ska gå till jobb, så kör den förbi stationen, att den håller på att göra så på det viset. Och så ser jag att den ler, men jag visar inga reaktioner, att den håller på så. Det är väldigt dåligt beteende att hålla på så på det viset. Att den håller på att köra förbi den busstationen. Busshållplatsen alla ska av. Och det, om den håller på som andra folk och det, så är det väldigt dåligt beteende att den håller på så. När jag ska kliva av i den stationen. Att den håller på så på det viset är absolut inte fine eller okej att göra. Man gör inte så. Om någon annan kollega märkte det, chefen, så hade han säkert fått påminnelse att inte hålla på så. Om man håller på missköter sitt jobb i för lång tid, så kan man bli av med jobbet. Jag sköter mig på jobbet och att den busschauffören håller på så på det viset, kör förbi den busstationen jag ska hoppa av. Jag klickar på stopp, men ändå kör den förbi. Att den håller på det viset är absolut inte snyggt eller snällt. Jag ska säga det är riktigt dåligt skulle jag säga. Det är riktigt bara patetiskt, bara riktigt dåligt gjort. Man sköter sitt jobb väldigt dåligt att inte släppa, att köra, släpper man inte av personen och klickar på stopp så är det väldigt dåligt. När en passagerare sitter på bussen då och klickar på stopp, men så skiter busschauffören och släpper av personen. Släpper av personen är någonting, det har jag med då. Att den håller på så och gör så mot mig. Det är absolut inte snyggt och det är väldigt fult beteende skulle jag säga. Att hålla på så är absolut dåligt. Då sköter man sitt jobb väldigt dåligt. Hade jag varit chef hade jag sagt så här: du får sparken, hade jag sagt. För jag tycker inte sånt är riktigt okej att göra. Det finns värre saker. Att hålla på det viset är inte schysst. När en passagerare klickar på stopp så ska busschauffören stanna vid. Ska bussen stanna. Men att busschauffören håller på att köra förbi så. Inte. Okej, nu, jag vet inte varför jag håller på med fingret. Men att den håller på så här, det är osnyggt skulle jag säga. Det är väldigt dåligt skulle jag säga. Att den håller på så. Tummen ner, får den. Hur mycket tummen ner får den av 10? Skulle säga 8 tummar ner, för det är väldigt dåligt att hålla på så. Att den håller på så 5, 6, 7 gånger är absolut väldigt dåligt skulle jag säga. Man gör inte så på det viset. Det är väldigt fult att hålla på så. Håller ni med mig så kan ni kommentera. Jag tycker själv det är väldigt dåligt att hålla på det viset. Men ja, hade jag varit en busschaufför så hade inte jag hållit på så på det viset. Ja, men att den håller på så. Inte okej. Och inte schysst för heller, för det femtielfte gången så är inte det schysst att göra så. Ja. Då tackar jag för den här negativa storytime, så säger jag gilla, kommentera och prenumerera så på Rinkan och dela, så missar ni all nästa video. Ha det så bra. Hej då.